Ska vi titta på nästa. Vi har funktionen f av x är lika med 100 minus x upphöjt till 2. Så vi skulle beräkna f av 10. Så vi börjar med f av 10 då. Det betyder att vår x är 10. Så har vi 100. Så tar jag med 10 upphöjt till 2. Så har vi 100 minus 100. 10 upphöjt till 2 är 10 gånger 10. Så har vi 100 där. Så får vi 0. B. F av negativ 2, det betyder x är negativ 2. Så har vi 100, sätter jag med negativ 2 och upphöjt till 2. Det är jätteviktigt att ni sätter in negativ 2 i parentesen. Gör ni inte det så blir det fel. Det kommer att se ut så här. Blir det 100, sätter jag med negativ 2 och upphöjt till 2. Så ser ni att ni har två negativa där. Så gör ni det i positiv istället. Men det gör det inte. Därför att här, 100 subtraherar med negativ 2 betyder negativ 2 multiplicerar med negativ 2. När vi har negativ 2 upphöjt till 2. Så har vi redan 4 där. Så det ska vara 96. C. Så har vi negativ 5. Så f av negativ 5 blir 100. Subtraherar med negativ 5, exakt samma sak där. Så får vi 100. Subtraherar med, ni kan inte ta negativ negativ än. Ni måste räkna först upphöjt till 2. Så får vi 25 där, positiv. Så får vi 75.